Hej, det här är en liten testfilm av min nya kamera som jag ska använda mig av till mina YouTube-filmer. Det ska handla om att socialdemokrater och moderater är två partier som inte respekterar vad som är bäst för barnen, och speciellt enligt barnkonventionen och Salamanca-deklarationen och diverse regeringspropositioner. En av dem är proposition 2009/10:232. Den finns på barnombudsmannens hemsida, och en av avslutande kapitlen där är att alla beslut gällande barn ska utgå ifrån barnens bästa. Och det har ju inte skett, speciellt inte i skolskjutsfrågor där man har rent paragrafrytteri på saker och ting. Det kan gälla mobbing eller föräldrar som inte bor i samma kommun. Och då är det så att nästan 60% som har röstat på Socialdemokraterna och Moderaterna har två partier som anser att då dessa barn är rättslösa och inte har rätten till bägge föräldrarna. Och det blir sämre och sämre om, som i mitt fall, mina barn som har funktionshinder också. Så att jag vill i framtiden, inför förhoppningsvis ett nyval här nu ifrån den här maktkartellen vi har, att avstå att rösta på Socialdemokraterna eller Moderaterna. De är inte för våra barns framtid. Det var min lilla testvideo. Nu ska jag ta in den i datorn och lära mig att sätta text på den här också. Gud vare med er, för jag har inte tid.